Då ska vi kika på delprov C för matte 1A och vi snackar vårterminen 2022. Och det här delprovet, det innehåller någon uppgift som är riktigt klurig. Kul! För att konstruera ett mönster som liknar snöflingor kan man göra som den svenska matematikern Helge von Koch. Utgå från en liksidig triangel med sidan 3, se bild. Dela in varje sida i den ursprungliga triangeln i tre lika långa sträckor. Den mittersta sträckan utgör nu sidan i en ny liksidig triangel. En ny figur med större omkrets har nu bildats, alltså figur nummer 1. Upprepa proceduren för att skapa nästa figur, figur nummer 2. A-uppgiften. Den ursprungliga triangeln har omkretsen 9. Beräkna omkretsen för figur nummer 1. Ja, det allra enklaste sättet är såklart att vi tar figur nummer 1 och kanske räknar vi helt enkelt sidorna på den här. Så att vi ser att räknar vi sidorna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 stycken sidor här. Så har vi att vi skriver upp det. Och så har vi att varje sidas längd nu borde vara en längdenhet. Eftersom att vi hade att den här sidan var 3. Om vi nu delar den i 3 lika bitar så borde det bli en längdenhet, en till längdenhet och ytterligare en längdenhet. Så att vi får då att omkretsen i det här fallet såklart då blir 12. Man kan om man vill skriva en längdenhet, multiplicera med antal sidor. Men såklart har vi 12 längdenheter. Det går givetvis såklart bra att rita av figuren och helt enkelt räkna, markera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. Nu skrev jag ettor hela vägen runt. Det går såklart också alldeles utmärkt. Vi kikar på B-uppgiften. Vad står det där? Beräkna omkretsen för figur nummer 2. Ja, om vi tittar på figur nummer 2 här. Så ser vi att återigen så har varje sida nu delats i 3 bitar. Så att varje sidas längd nu är en tredjedel av det som det var nyss. Så om vi börjar skriva upp det. Varje sidas längd. En tredjedel av 1. Det måste vara en tredjedel. Så varje sidas längd har blivit en tredjedel. Den här gången, om vi räknar antal sidor hela vägen runt, kommer vi få 48 stycken sidor. Så det är ju givetvis bra att skriva upp. Och då kan vi även här räkna ut omkretsen. Genom att ta längden på sidorna och multiplicera med antalet sidor. Så en tredjedel och gånger 48. Att multiplicera med ett heltal, det är samma sak som att man lägger upp heltalet i täljaren bara. Alltså 1 gånger 48 och sen dividerat på 3. 48 delat på 3, det blir 16. Så då kan man räkna ut det på det sättet. Är man osäker på om det blir 16 så kan man på talet 48 dela upp den i mindre bitar. Talet 48, det är ju samma sak som 2 gånger 24. Men 24 går också att dela upp i mindre bitar. Det är samma som 2 gånger 12. Så vi skriver upp en till 2. Men 12 går också att dela upp i mindre bitar som 3 gånger 4. Så att man kan skriva upp dem så där. Och sen delat på 3. Då är det lätt att se här att 3 här kommer kunna förkortas med 3 där. Och kvar har vi 2 gånger 2 gånger 4. Och det blir ju 16. Den metoden kan vi använda om vi tycker att det är jobbigt att räkna ut 48 delat på 3 i huvudet. Eller med en uppställning. Men svaret på den där B-uppgiften,
den är i alla fall 16 längdenheter. Så. Och på A-uppgiften var svaret 12 längdenheter som omkrets. Uppgift C. Där står det så här. Omkretsen ökar för varje figur. Beräkna förändringsfaktorn från figur 1 till figur 2. Ja, jag kommer visa två metoder här. Metod 1. Då pratar vi om hela omkretsen. Och hela omkretsen, då tänker vi oss att förändringsfaktorn, den får man alltid om man tar det nya värdet och dividerar på det gamla värdet. Och det här ska vi nog kunna göra i den här uppgiften också. Vi får inte ha räknare, men det ska gå bra utan räknare med. Det nya värdet, ja, om vi utgår från figur 1 och till figur 2. Så nya värdet är alltså omkretsen i figur 2. Den pratade vi om att den var 16 längdenheter. Så vi ska alltså räkna ut 16 dividerat på omkretsen i figur 1. Och det var ju 12 längdenheter. Så 16 dividerat på 12. Det här bråket, det kan vi enkelt förkorta. Vi kan dividera här med 4 uppe och nere. Och då får vi att vi får 4 tredjedelar. Så alltså svaret i den här uppgiften, det är att förändringsfaktorn är lika med 4 tredjedelar. Det går alldeles utmärkt att svara i bråkform. Vi ska inte ens svara i procentform. Eller så här 1,33. Då har vi avrundat talet. Det är snyggare att svara i bråk, men det är bra för dig att veta. Så jag skriver det lite inom parentes. Att skriver man decimalform så är det då 1,33 ungefär som det är. Men hellre svara i bråkform. Metod nummer 2 på den här uppgiften. Och den metoden, den hade gått att använda redan i A-uppgiften. Det är att man tittar på varje sida. Så varje sida delas i 3 bitar varje gång. Men blir ju till 4 bitar. Till exempel om vi nu tar en sida i bilden. Vi kanske tar den här lite sneda sidan som är här. Om jag nu kopierar den sidan från A-uppgiften. Vi lägger ner den här sidan och tittar. Den där sidan, den röda här. Den ska delas i 3 bitar. Men den ska bli 4. Så vi delar upp den så. Och kolla får du se. Då blir ju den så. Så, men den mittersta går ju ut och blir så. Så varje sida delas i 3 bitar. Men det blir 4 stycken bitar egentligen. Så här har vi 3 stycken. Och så blir det till 4. När vi nu ökar figurnumret. Vi ser det mer noggrant här. Så varje kort sida vi har. Vi delar upp den i 3 bitar. Och så blir den till 4. För det blir ytterligare en spets på den. Och då innebär det här att förändringsfaktorn då även då går från 3 till 4. Så vi ser att alla sidor går från 3 till 4 delar. Och det måste innebära att förändringsfaktorn då för respektive sida, det nya värdet blir hela tiden 4. Om vi nu tänker igen då. Det nya dividerat på det gamla. Så får vi att det nya hela värdet går till en 4. Och ursprungligen så var det hela tiden en 3. Så då ser vi igen att förändringsfaktorn är 4 tredjedelar. Så svar. Förändringsfaktorn är lika med 4 tredjedelar. Och den metoden, den hade ju gått att använda även i B-uppgiften till exempel. Så. Att helt enkelt starta med talet 12 och så multiplicera med 4 tredjedelar. Då hade vi kommit till talet 16. Det går alldeles utmärkt. Uppgift D.
Omkretsen ökar exponentiellt för varje figur. Skriv en exakt formel för omkretsen O för figur nummer 1. När någonting ökar exponentiellt så finns det en regel för hur det kan skrivas. Och den här regeln, den står på formelbladet under rubriken exponentialfunktioner. Och den ser ut så här. Y är lika med C gånger A och upphöjt till X. Det som man ska veta om det här är att C, det är startvärdet eller det gamla värdet. Och X, det är antalet förändringar. A är förändringsfaktor. Jag skriver F nu som förändringsfaktor i den här uppgiften. Och Y kan man alltid då använda för att räkna ut det aktuella värdet eller det nya värdet. I vår uppgift så vill vi då skriva en exakt formel för omkretsen O för figur nummer 1 här. Och om vi då tittar på figur nummer 1 och 2. Och vi kan ju faktiskt kalla den första figuren i så fall för figur nummer 0. Jag skriver upp det. Figur 0 kan vi möjligtvis kalla den för. Så om x ska vara antalet förändringar, då blir det ganska bra om vi utgår från figur nummer 0 och tänker att figur nummer 0, det är vårt startvärde. Så när jag nu skriver vårt startvärde, då skriver jag här startvärde 9. Så jag tänker att 9 här, det motsvaras då av vårt C. Så startvärdet är 9, för det jag tänker är figur 0. Det är där vi börjar. Förändringsfaktor, det har vi kommit fram till att det är 4/3. Så jag stoppar dit 4/3 och jag sätter en parentes runt den, för det är hela förändringsfaktorn som nu ska upphöjas. Hela förändringsfaktorn ska upphöjas till antalet förändringar. Och då blir det ju väldigt bra att utgå från figur nummer 0. För ska man till exempel då till figur nummer 2, då ska vi förändra den här figuren 2 gånger. En gång för att ta sig hit och en gång till för att ta sig hit. Ska man till figur nummer 5 så ska man ju förändra den 5 gånger. Från 0 och till 5 liksom. Så om vi stoppar figur nummer 1 här, så blir ju då 1 faktiskt antalet förändringar. Det blir ju samma som figurnumret om vi startar på figur nummer 0. Så jag skriver faktiskt upp det. Om vi startar med figur nummer 0 som har 9 längdenheter omkrets, blir figurnumret 1 lika med antalet förändringar. Formen är inte riktigt klar. Jag måste ha någonting på vänster sida också. Och där vill jag hela tiden ha det nya värdet eller det aktuella värdet. Och det som jag ska räkna ut, det är ju då O. Så jag stoppar ett O här på vänster sida. Och då har jag faktiskt att min formel är färdig. Så svar, det är alltså den formel som vi ser här. Jag kan om jag vill prova den här formen i några figurer. Jag kan till exempel prova att stoppa in 2 här som exponent. Om jag nu vill testa det här. Så jag kan göra ett test. Och så provar jag då 1 är lika med 2 och prova. Då får jag omkretsen är lika med 9 gånger 4/3 upphöjt med 2. Jag gör den här potensen först. Jag tar hela det här bråket upphöjt med 2. Då finns det en regel på formelbladet som berättar att jag får lägga in 2 som exponent i både täljare och i nämnare. Den regeln, den finns som sagt på formelbladet. Det är den regel som vi hittar här, baklänges, regel nummer 6. Att har vi ett bråk och vi har upphöjt någonting, så får man lägga in exponenten i både täljare och nämnare. Så där blir det alltså att vi har 4 upphöjt med 2 dividerat på 3 upphöjt med 2. Så.
Och nu ska vi bara flytta här lite så att vi ser vad vi pysslar med. Sådär. Och då får man, om vi nu bara testar att den här fungerar, så får vi då att det blir 0 är lika med 9 gånger. Och så blir 16 dividerat på 9. Och här ser vi att gånger 9 och delat på 9 kommer försvinna mot varandra. Och då ser vi att omkretsen blir 16. Och precis som den skulle bli. Vi fick ju tidigare att omkretsen på figur nummer 2 var 16. Och då har vi provat verkligen att den här formen fungerar. Lös ekvationen. 15 minus 4 gånger parentesen x plus 2 är lika med 10x. Och när vi löser en sån här ekvation så tänker jag faktiskt att vi förenklar vänster sida först här innan vi börjar liksom flytta saker mellan de två olika sidorna. Men jag tänker i den här uppgiften skriva ner hela ekvationen i varje steg. Man kan göra så att man plockar loss vänster sida, förenklar den först och sen sätter tillbaka till ekvationen. Men jag tänker som sagt inte göra så den här gången. Jag skriver upp här vänster sida, den är 15. Sen vet jag att här ska jag multiplicera in hela minus 4 in i parentesen. Så först ska jag ta minus 4 gånger x och det blir minus 4x. Och sen ska jag ta minus 4 gånger en positiv 2. Så jag tittar liksom på plustecknet här också. Minus gånger plus, det blir minus. Så jag skriver minustecken. Och 4 gånger 2, det blir 8. Och på höger sida har jag fortfarande 10x här. Jag förenklar vänster sida lite till. Jag ser att om jag tittar konstanttermerna så 15 minus 8, det blir ju 7. Så det står 7 minus 4x. Och på höger sida har vi fortfarande 10x. Jag ska få xen själv, men innan jag får dem själv så måste jag få dem på en sida bara i den här ekvationen. Så då flyttar jag över så att x bara ligger på en sida. Antingen genom att ta minus 10x på båda sidor, men det är lättare att ta plus 4x på båda sidor. Så det kommer jag göra. För då hamnar jag automatiskt alla x här på höger sida. På vänster sida får vi bara 7an kvar och på höger sida får vi att det står 14x. Och sen ska x:et bli själv så jag kommer dividera allting med talet 14. För då försvinner 14 från höger sida och där får vi bara x. På vänster sida får vi 7 dividerat på 14. Men det här bråket kan vi ju förkorta. Vi vet att 7 delat på 14. Om jag förkortar här med 7 uppe och nere, då kommer jag få att x är lika med en halv. Eller om jag vill svara decimalform så kan jag skriva som att x är 0,5. Så i svaret väljer vi någon av de här två skrivsätten. Något av de skrivsätten väljer vi att svara på den här uppgiften. Om man på slutet vill kontrollera eller testa sitt svar här så kan man göra det. Vi kollar på vänster sida först här. Och så kollar vi vad det här blir om vi nu stoppar in 0,5 på x. Så helt enkelt, vi stoppar in 0,5 här. Så. Och så provar vi och kollar vad det blir då det här. Ja, det står 15 minus. Sen kan man om man vill välja antingen multiplicera in som vi gjorde nyss. Eller räkna ut parentesen. Till exempel här kan vi räkna ut att parentesen är 2,5. Så man kan skriva gånger 2,5 om man så vill det. 15 minus. 4 gånger 2,5. Ja, 2,5 gånger 2, det är ju 5. För det är 2 stycken av 2,5. 4 stycken av talet 2,5. Det måste bli 10. Så då står det 15 minus 10 här. Och det blir ju 5. Och då har vi kontrollerat här att vänster sida blir 5.
Och då kan vi på höger sida kontrollera vad det blir. Höger sida står det 10x. Och om vi nu stoppar in här att x ska vara 0,5. Då får vi ju att höger sida i så fall blir 10 gånger 0,5. Och då får vi att även höger sida blir en 5. Så den här kontrollen ger oss att vi får 5 både på vänster och på höger sida. Och då stämmer vår ekvationslösning. Då stämmer vårt svar. Den här kontrollen behöver du inte redovisa på ditt papper. Men det kan vara bra att veta hur man gör den så att du kan kontrollera ditt svar om du har tid över för att göra det. Och om du känner dig lite osäker på uppgiften. Lös ekvationen. Och här har vi två parenteser multiplicerat med varandra. Ska bli 2x kvadrat minus 9. Det som jag tänker börja med att göra det är faktiskt att jag förenklar vänsterled. Antingen gör jag det vid sidan om och sen sätter tillbaka det in i ekvationen. Eller så låter jag hela ekvationen stå kvar men jobbar bara med vänster sida. Jag tänker låta hela ekvationen stå kvar den här gången. Men det väljer man själv. Och så börjar jag ändå skriva om vänster sida här. Så snart ska vi flytta saker, men inte riktigt än. När man multiplicerar två parenteser så ska båda termerna i första parentesen multipliceras med båda termerna i den andra. Och jag brukar börja rita så här, att jag ritar 2x gånger x och gör den först. Och därefter 2x gånger 3. 2x gånger x, det blir 2x. Upphöjt med 2. Det här betyder ju x gånger x när det står x upphöjt med 2. Och det gör det ju här också. 2 gånger x gånger x. Då blir det 2x upphöjt med 2. Den här exponenten den gäller bara för x-et. Annars måste man skriva en parentes runt 2 och x-et. Så det här är korrekt att skriva så. För det är bara x-et som är gånger sig själv. Nästa pil är 2x gånger 3. Vi har positivt gånger positivt. Det gäller att vara noga med tecknen här. Då får vi att det blir positivt här emellan. 2x gånger 3. Ja, jag tar siffrorna först. 2 gånger 3 är 6. Och så hade vi dessutom ett x som jag också skriver dit. Nästa så tar vi den här termen multiplicerat med den. Och tecknen här är att här tänker jag att det är minus 5 som multipliceras med x. Så vi har alltså negativt gånger positivt. Minus gånger plus. Ja, då blir det minus. Har vi en av varje, då blir det minus. Sen har vi en femma och vi har ett x. Så då blir det 5x på det där sättet. Och sen har vi den sista multiplikationen. Då är det minus 5 gånger plus 3. Minus gånger plus, det blir minus. Så. Och 5 gånger 3. Det blir 15. På höger sida har vi fortfarande att det står 2x upphöjt till 2 minus 9. Vänster sida förenklar jag nu lite grann. Jag ser att x-termerna kan jag förenkla här. 6x och minus 5x, det blir bara 1x kvar. De andra termerna låter jag stå den och den. Så helt enkelt, första termen låter vi stå. De röda blev 1x och jag tänker bara skriva x då. Och så stod det minus 15 på slutet. Och det ska fortfarande vara lika med 2x upphöjt till 2 och minus 9. Nu tänker jag lösa ekvationen här och eftersom det är en andra grads ekvation så kan det vara ganska knepigt att lösa sådana. Det brukar komma först i matematik 2, men här har vi sån tur att vi ser att det är lika många x kvadrat på vänster sida som på höger sida. Och då kommer de faktiskt att slå ut varandra. Och det kan man visa genom att på båda sidor ta minus 2x upphöjt med 2. Då försvinner de på vänster och de försvinner på höger. Då har vi bara x minus 15 kvar och att det ska vara lika med minus 9. För att lösa x
så behöver jag få x själv nu. Så jag tar plus 15 på båda sidor. Och då får vi att x är lika med minus 9 plus 15. Det blir positivt och det blir en sexa. Så svar. X är lika med 6 i den här uppgiften. I simhallen ser Louise följande skylt. Priser. Engångsentré 59 kronor. Rabattkort 10 gånger 399 kronor. Louise beräknar 10 gånger 59 minus 399 och dividerat på 10 med sin mobil. Hon får det korrekta svaret 19,1. Förklara vad hon har beräknat när hon får svaret 19,1. Så det som jag tänker det är att vi på något sätt ska kolla vad innebär alla delar i den här uträkningen. 10 här, den innebär ju förmodligen då antalet gånger som hon har simmat. Vi ser att 10 återfinns både här och här. Här återfinns den tillsammans med 59 och engångsentrén är ju 59 kronor. Så 10, det borde vara då antal besök. Så. Och som sagt, även då den 10 som ligger där. Så 10 stycken här. 59, den är ju då vad det kostar för entréavgift. Så entrékostnad. Om det är entréavgiften om man tar engångsbiljetter här, eller engångsentré. Så det borde betyda att det som står här uppe, det gröna alltså, hela den gröna klumpen, det borde vara totalkostnaden om man går 10 gånger och betalar engångsavgiften varje gång. Så jag skriver upp här att den här biten då är totalkostnad 10 gånger med engångsavgift. Krångligt. 399 kronor. Vad kan då det innebära? Ja, det här, det är ju vad det kostar 10 gånger med rabattkortet. Så frågan är vad det här innebär då? Ja, det måste vara något slags medelvärde eftersom vi dividerar på antal besök. Men det kan inte vara vad det kostar i genomsnitt i pris för det är orimligt att det blir 19 kronor. Vi ser också att man tar totalkostnaden med engångsavgift minus totalkostnaden för rabattkort. Så man har alltså räknat ut en skillnad här i täljaren. Så skillnaden i hur mycket som man sparar med rabattkort jämfört med engångsavgift. Det står i täljaren. Så i täljaren blir det alltså så här. Skillnaden i det man sparar med rabattkort jämfört med engångsentréer för 10 besök. Och nämnaren är ju då antal besök. Så vi dividerar på 10 besök. Så svaret på frågan, vad får man om man räknar ut det här? Ja, det borde ju då vara att man får genomsnittliga hur mycket man sparar per besök om man har rabattkort jämfört med engångsentré. Så inte vad man sparar totalt för 10 besök utan hur mycket sparar man per besök om man nu dividerar på 10. Så svaret blir då hur mycket billigare det är med rabattkort jämfört med engångsentré per besök om man går 10 gånger. Ganska komplicerat, men det är det som man har räknat ut. Ali går på naturbruksprogrammet och ska markera ett 20 kvadratmeter stort område att odla på. Området ska ha formen av en triangel med basen B-meter och höjden H-meter. Ali vill undersöka hur området kan se ut. Bestäm en funktion för hur basen B beror av höjden H för Alis område. Och i A-uppgiften då. Till att börja med kan man ju såklart göra en skiss så att man vet lite grann om ungefär hur området skulle kunna vara. Det skulle kunna vara en sån här triangel eller en sån triangel. Den behöver inte vara rätvinklig heller utan det kan ju vara lite alla möjliga sorters trianglar som finns.
såklart. Men det som vi vet är att höjden mäts ju vinkelrätt mot basen, såklart. Så att till exempel i den här triangeln, då har vi basen och vi har höjden. Och så vet vi att arean för en triangel, det står på formelbladet. Och det får man om man tar basen multiplicerat med höjden och dividerar den på 2. Det här skulle man kunna säga att det är en funktion faktiskt för hur man kan räkna ut arean om man vet både basen och höjden. Men nu vill vi göra en annan funktion för hur man kan räkna ut basen och hur den beror på höjden. Så det som vi behöver göra, det är att vi stoppar in först något värde här som vi vet. Och vi vet ju vad vi ska ha för area. Arean här ska ju vara 20 kvadratmeter. Så det här ger oss följande samband. Att 20 är lika med b gånger h och dividerat på 2. Om jag nu som sagt ska skriva en funktion där vi kan räkna ut b. Jag ska skriva en funktion för hur b beror av höjden h. Då betyder det att jag ska lösa ut b från den här, från det här sambandet. Så helt enkelt, jag jobbar som en ekvation här och skriver om den här så att jag får b helt ensamt. Först multiplicerar vi båda sidor med 2. Så att vi får bort nämnaren. Då får vi 40 och så försvinner nämnaren från höger sida. Då har vi fått fram att tar man basen och gånger höjden, då ska det vara samma sak som 40. För att få b helt ensamt behöver jag nu dividera på h i båda sidor. Och då får vi att b blir ensamt och så får vi att 40 ska divideras på h. Nu är jag egentligen klar. Men när man svarar på det här så ska man se till att man anger b på vänster sida. Om det nu ska skrivas en funktion. Så b är lika med 40 dividerat på h här. Och ska man skriva ännu lite snyggare, det behövs inte. Då kan man förtydliga här att b beror av h. Så att man skriver b av h är lika med 40 dividerat på h. Den här parentesen säger bara då att h är den oberoende variabeln. Att basen beror på h. Det är ungefär samma som när man istället för att skriva y är lika med 2x plus 1 till exempel, att man kan skriva det med f av x är lika med 2x plus 1. Att man liksom förtydligar att det är x som det här funktionsvärdet beror på. Så kan man göra även här om man vill styla lite grann. Det är ganska snyggt faktiskt. Men det är ingenting som krävs i den här uppgiften för att få full poäng. Förhållandet mellan bredd och höjd på ett A4-papper är 1 till roten ur 2. För att få ett papper i format A5 kan man dela ett A4-papper på mitten. Visa att förhållandet mellan bredd och höjd även på ett A5-papper är 1 till roten ur 2. Ja, om vi nu tänker oss att vi har ett A4-papper här. Så det här kallar vi för A4. Så innebär det att om man delar det här på mitten, man tar liksom och delar i 2 lika bitar, då får man ett A5-papper här. Så det här pappret är då A5. Och nu är det liggande, men det är fortfarande ett A5 även om man vrider det såklart. Så att det står åt samma håll här. Förhållandet 1 till roten ur 2 innebär att den långa sidan ska vara en roten ur 2 gånger så lång som den korta. Så alltså, om den korta sidan skulle vara en decimeter, skulle den andra vara roten ur 2 gånger en decimeter. Alltså roten ur 2 decimeter. Korta sidan på ett A4 är ungefär 21 centimeter, men det spelar mindre roll i den här uppgiften. Vi kan kalla den korta sidan för x till exempel. Det spelar ingen roll vad x är, men det är en längd
på korta sidan. Den långa sidan kommer då vara x gånger roten ur 2 här. Och då har vi just det här förhållandet som vi pratar om. Att den här sidan är roten ur 2 gånger så lång som den. Skulle vi testa här med att ta korta dividerat på långa här. Så skulle vi få x dividerat på x gånger roten ur 2. Och vi ser här att x kommer man kunna förkorta i nämnaren och täljaren. Kvar kommer det bli en osynlig etta här. Och det här förhållandet 1 delat på roten ur 2, det är precis det förhållandet som står här. Kolon är faktiskt ett gammalt tecken för just division, alltså det här bråkstrecket. Så korta och långa. Så det här stämmer, det är det förhållandet. Frågan är vad som händer då med A5. Ja, den här sidan x, om vi nu halverar det här A4-pappret, vi tar det på mitten här, ungefär. Så kommer ju den här sidan fortfarande att vara x. Så den är fortfarande x, men den här sidan är ju då hälften mot vad hela den sidan är. Så den är då x gånger roten ur 2, men den här gången också dividerat på 2. Nu när vi ska skriva förhållandet här och visa att det blir samma på A5-pappret, då börjar jag skriva upp så här, förhållande. Och förhållandet så gör jag igen nu på samma sätt som jag gjorde korta delat på långa här för att få 1 till roten ur 2. För det var ju det vi fick här på A4-pappret. Så gör jag nu samma sak på A5-pappret. Jag tänker mig korta och dividerat på långa. Jag kan jättegärna jobba med liggande bråksträck. Jag behöver inte jobba med kolon som bråk utan jag jobbar med liggande bråksträcket. Korta sidan, den är nu x gånger roten ur 2 och dividerat på 2. Och den långa sidan, den är ju x den här gången. Den korta sidan har ju blivit den här. Medan den i förra uppgiften var x:et som var den korta. Så var det i A4. Men nu har det blivit den här som är den korta sidan. Det snabbaste sättet att lösa den här uppgiften på, det är att man vet om att istället för att först dela på 2 och sen dela ännu en gång på x, att man kan dividera på 2x istället. Alltså på produkten av de två talen. Så att det här är faktiskt samma sak som att skriva x gånger roten ur 2 och dividerat på 2 gånger x. Alltså den här 2an, den hamnar där och det här x:et hamnar bredvid med multiplikation här. Så det där x:et hamnar där helt enkelt. Det är samma lika som det här exemplet, om vi nu tittar på ett exempel högst upp här. Om vi har ett tal, säg att vi har talet 20. Tänk att vi först ska dela det på 2 och sen ska vi dela det på 5. 20 delat på 2 blir 10. Delar vi på 5 så får vi svaret 2. Det här är ju samma sak som om vi hade haft 20 och delat i 10 bitar direkt. Alltså 2 gånger 5. Det blir ju samma svar. Så att först dela i 2 bitar och sen 5, det är samma sak som att dela i 10 direkt. Så på det sättet kan vi göra här när vi har en division och sen ska alltihopa divideras igen. Så går det direkt att skriva så här. Och tricket med det är att nu ser vi att vi har en multiplikation i täljaren och i nämnaren. Och x finns som faktor i båda här och då kan vi förkorta med x. Vi delar på x där uppe och vi delar på x där nere. Det är samma sak som att faktiskt stryka ett x här i täljare och nämnare. Och då får vi att det här blir roten ur 2 dividerat på 2 här. Men frågan är det samma då som 1 delat på roten ur 2? Nej, inte riktigt kanske. Hur skriver jag om det så att jag får 1 delat på roten ur 2 istället? Ett sätt är att jag nu förkortar med någonting som gör att jag får en etta i täljaren.
Vad ska jag förkorta med som gör att jag får just en etta där uppe? Ja, om det står roten är 2, då måste jag dividera det med sig själv för att få en etta. Så jag dividerar det med roten är 2 helt enkelt. Och då gör jag det där nere också. 2 dividerat på roten är 2 står här nere. Okej, 2 delat på roten är 2. Vad blir det där då? Ja, det kan tyckas konstigt. Men den här tvåan som står här, den betyder ju faktiskt samma sak som roten ur 2 gånger roten ur 2. Det är det som är så märkligt med kvadratrutter. Att någonting gånger sig själv går att skriva som det talet. Så det som egentligen står här är att det står roten ur 2 gånger roten ur 2 och delat på roten ur 2. Så då skulle man kunna tänka att det står en etta där uppe. Tvåan, det är roten ur 2 gånger roten ur 2. Och så ska vi dela det på roten ur 2 här. Så. Och det betyder, här kan jag ju såklart använda liggande bråkstreck. Jag ska dela den på roten ur 2 om jag hellre vill det där. Det betyder då att som sagt den där tvåan, den lilla tvåan har vi skrivit om till det där. Det är samma 2. Men då kan jag ju förkorta. Då kan jag dividera här nere och förkorta verkligen med roten ur 2 och roten ur 2. Och då får jag att alltihopa det här blir 1 dividerat på roten ur 2 här. Nu syntes det inte riktigt vad jag skrev här. Så vi ser om vi kan fixa till det. Så där har vi. Så att 2 delat på roten ur 2. Det skrevs så där. Det här är en 2 och vi delar det på roten ur 2. Och då får vi här. Och då har vi visat faktiskt att förhållandet är 1 delat på roten ur 2. Så vilket skulle visas kan vi nu skriva dit någonstans. Så V, S, V här. Det kan man skriva dit om man får uppgift att visa någonting. Då kan man skriva dit vilket skulle visas. Då är man klar med det sen. Det finns flera sätt att lösa den här uppgiften på. Ett sätt som vi också kan lösa den på istället. Det är att vi gör om bråket i nämnaren. Eller gör om x i nämnaren till ett bråk. Det är många som använder det som metod här. Jag ska visa hur den funkar. Då har vi det här. Och så tänker vi oss att x sätter man på en osynlig nämnare på. Man skriver om det som x delat på 1. Och så vet man här att det finns en regel som säger att man får invertera bråket i nämnaren. Alltså vända det upp och ner om man samtidigt byter räknesätt här från delat till multiplikation. Så det som vi i så fall får är att vi får x gånger roten ur 2 delat på 2. Och så multiplicerar vi det här med bråket när det är inverterat. Att vi får det så här. Vidare sen. Så betyder det att när vi har 2 bråk multiplicerat med varandra så ska täljaren multipliceras med täljaren. Men då blir det ju bara x gånger roten ur 2 kvar. Och nämnaren multipliceras med nämnaren och då blir det ju 2 gånger x. Och vi ser att då hamnar vi direkt här som vi gjorde på den här snabbare metoden. Det man kan göra direkt här då är ju faktiskt att den där tvåan som står där nere, att man skriver om den som roten ur 2 gånger roten ur 2. Precis som vi gjorde till höger. Så den tvåan kan man byta till roten ur 2 gånger roten ur 2. Och sen gånger x här. Så som sagt, den tvåan där blir till den där multiplikationen. Och så förkortar vi. Roten ur 2 stryks mot roten ur 2. X stryks mot x. Och kvar blir en osynlig etta i täljaren. Och då får vi att det står 1 dividerat på roten ur 2 här. Och även här då kan man skriva dit vilket skulle visas. Så. Om man kommer fram till att det är jobbigt att hantera bråktal så går det ju att komma på ett snabbare sätt så man slipper alla bråk. Men det är svårt att komma på det från början. Men istället för att kalla basen för x så kan man till exempel kalla den för 2x. Och så istället för att skriva bara roten ur 2 gånger x här uppe så kan man skriva då 2
gånger roten ur 2 och gånger x. Då får man igen att den korta dividerat på den långa. Om vi nu testar och räknar förhållandet på a4 så får man 2x dividerat på 2 gånger roten ur 2 och gånger x. Och vi ser att det kommer bli rätt förhållande här. 2 delat på 2, x delat på x tar ut varandra och kvar blir en osynlig etta här uppe så att vi får förhållandet 1 till roten ur 2. Men nu blir det lättare med A5 för nu slipper vi alla bråken. Den här sidan blir ju fortfarande 2x. Och den här sidan blir ju hälften av det här. Så då blir det ju faktiskt bara roten ur 2 gånger x i så fall. Just eftersom det är hälften. Så vi slipper bråk nu. Så tittar vi på A5 och kollar förhållandet då. Då får vi den korta dividerat på den långa. Och den korta den här gången är ju roten ur 2 gånger x. Och den långa är ju 2x. Vi ser att xen slår ut varandra. Så att det här helt enkelt bara är roten ur 2 delat på 2. Men vi vet att tvåan i botten här, den går att skriva som roten ur 2 gånger sig själv. För det betyder ju en 2. Och så förkortar vi med roten ur 2, roten ur 2. Kvar blir en osynlig etta. Och då får vi 1 delat på roten ur 2. Vilket skulle visas. Så det går att göra det här ännu snabbare. Om man trixar lite grann. Nu slapp vi alla bråken och det blev ju kortare och lättare såklart.